mamma. Jag är också en mamma. Men mitt barn vill också ska träna. Men hon vill inte. Eller han. Eller hon. Han står på en häst. Kan du ge mig en häst, pappa? Nej, det är ingen häst. Men en sån där liten häst. En sån där häst. Nej, eller det är lite där fula hästen. Okej, nu räcker det. Nu räcker det med det, det är ingen häst.